Hej, jag heter Oskar Hansson och är professor i neurologi på Lunds universitet och även överläkare på minneskliniken på Skånes universitetssjukhus. Idag ska jag prata om hur vi diagnostiserar Alzheimers sjukdom, dels idag och i framtiden. Som ni redan har hört av mina kollegor så startar ju Alzheimers sjukdom 10 till 30 år innan man får några symptom. Och då är det just det här ämnet beta-amyloid som börjar ansamlas i hjärnbarken. Och det sker som sagt flera decennier innan de första symptomen, som oftast är minnessvårigheter, bryter ut. Det andra som händer vid Alzheimers sjukdom är att ett annat protein som heter tau börjar ansamlas då inne i nervcellerna. Och det är när detta sker som nervcellerna börjar dö och man får symptom. Idag så brukar vi då diagnostisera Alzheimers sjukdom under den fasen av sjukdomen när patienterna har utvecklat demens. Det vill säga de klarar inte sig självständigt längre. Eller när de söker för lättare minnessvårigheter som är mätbara med olika minnestest. Men problemet är att det inte är så lätt att ställa diagnosen Alzheimers sjukdom när man endast har lättare minnessvårigheter. För som ni alla vet så kan ju lättare minnesbesvär bero på väldigt många olika saker. Många av er har säkert någon gång i livet sovit lite dåligt, kanske varit nedstämda eller av någon annan anledning haft någonting som gjort att minnet inte fungerat som det ska. Så dels kan det vara sådana orsaker till närminnessvårigheter, men det kan också vara då begynnande demenssjukdomar som Alzheimer, men också andra typer av demenssjukdomar. Dessutom kan man också få lite sämre minne med åldern. Detta gör då att vi måste ha bra verktyg för att kunna se av alla de som söker för minnessvårigheter, vem är det som har begynnande Alzheimer och vem är det som inte har det. Och idag så utreder man detta genom att göra en noggrann bedömning av de så kallade kognitiva funktionerna. Och det gör vi olika tester, till exempel minne, men även liksom hur språket fungerar, den så kallade visuospatiala förmågan eller exekutiva förmågan. Man gör alltså olika typer av tester hos antingen sjuksköterska då eller en psykolog. Vi undersöker även hur neurologstatus, hur rörlig man är och även psykiatriska symptom. Dessutom så tittar vi också på om de här symptomen, såsom lättare minnessvårigheter, påverkar ens förmåga att utföra saker i sin vardag. Sådant som man klarat av tidigare i livet men inte längre klarar av. Till exempel om man tidigare har kunnat sköta internetbanken utan problem men nu börjat få problem med det på grund av närminnessvårigheter, så är det ju onekligen någonting man behöver utreda. Dessutom så brukar vi göra en så kallad magnetkameraundersökning av hjärnan eller en datortomografi av hjärnan. Detta gör vi framför allt för att utesluta andra orsaker än demenssjukdom till då minnesbesvären. Det kan till exempel ibland vara någon typ av blödning eller hjärntumör eller liknande. Men vi tittar också på hur mönstret av det vi kallar för atrofi i hjärnan, det vill säga förlust av nervceller i hjärnan, ser ut. För det är ofta ganska specifikt vid olika sjukdomar. Problemet är bara att när man gör då den här typen av klassisk utredning som vi gjort under många decennier, där vi då testar olika typer av minne och gör en avbildning av hjärnan, så blir ungefär 20-30 personer av de som kommer till specialistkliniker feldiagnostiserade. Det vill säga att man jämför diagnosen man fått i livet med hur det ser ut i hjärnan efter döden, så är 20-30% fel. Om vi går ut i primärvården så är det så att man i olika studier har uppskattat att av de som har Alzheimers sjukdom så är det 50-70% som antingen saknar en diagnos eller har en felaktig diagnos. Därför har vi då och andra forskare runt om i världen försökt att förbättra diagnostiken av Alzheimers sjukdom. Och det har vi bland annat gjort genom att undersöka hjärnan med så kallad PET-kamerateknik eller mäta olika typer då av så kallade biomarkörer i ryggvätska. Och jag ska kort berätta lite grann nu om PET-kamerateknik. PET-kameran är en ganska avancerad undersökning där man sprutar in ett visst ämne då i blodet som har en viss liten radioaktivitet. Det finns då olika typer av ämnen och vid Alzheimers sjukdom så använder vi 2 olika typer av klasser av ämnen, kan man säga. Den ena då binder in då till amyloid i hjärnan och det andra då till tau i hjärnan. Och då kan man då se om man har amyloidinlagring eller då tauinlagring och i så fall var finns det i hjärnan. Vi gjorde då en jättestor studie med mer än 750 individer som rekryterades dels då i San Francisco, dels här i Lund, Malmö och dels då i Seoul i Korea. Och i den studien såg vi att om man använder just PET-kamerateknik för att detektera mängden tau som ni ser här i rött-orange,
så ser vi att vi kan skilja då mycket lätt mellan de som har Alzheimers sjukdom och friska individer. Och vi ser också att man kan skilja väldigt lätt på de med Alzheimers sjukdom och alla andra hjärnsjukdomar. Dessutom har vi forskat vidare kring den här tekniken och då har vi sett att Alzheimers sjukdom är liksom egentligen inte bara en sjukdom utan att det finns 4 olika subtyper av Alzheimers sjukdom. Och i de här olika 4 subtyperna så sprider sig tau på olika sätt i hjärnan och ger därför olika symptom och olika prognos. Så att i framtiden kommer då PET-kamerateknik kunna hjälpa till då i mer avancerade fall på minnesspecialistkliniker. Men detta är ju ingenting man kan använda i primärvården, utan därför har vi forskat vidare och försökt att utveckla blodprov för Alzheimers sjukdom. Och förra året så nådde då vår forskargrupp och några andra forskargrupper stort genombrott när vi kunde då diagnostisera Alzheimers sjukdom genom att bara mäta ett visst ämne, då tau, i blodet med mycket hög säkerhet. Och det fick då stor uppmärksamhet runt om i världen, hamnade bland annat på New York Times första sida. Och här är då en av de studierna som Sebastian Palmqvist och kollegor publicerade i JAMA då i 2020, där vi visade att nivåerna då av tau i blodet är ungefär 7 gånger ökat vid Alzheimers sjukdom jämfört med alla andra hjärnsjukdomar. Och därmed kan det ju väldigt lätt separera de som har Alzheimer från de som inte har Alzheimers sjukdom. Men detta är då hos de individer som då har demens. Vi vill då kunna se, kan vi också använda detta blodprovet för att förutse om man i framtiden kommer att utveckla demens på grund av Alzheimers sjukdom. Och då visade det sig att vi var tvungna att kombinera några olika tester för att det ska fungera väl. Dels kombinerar vi då tau igen i blodprov tillsammans med några korta, relativt enkla kognitiva tester som mäter minnesfunktion och så kallad exekutiv förmåga. Vi utvärderade också om vi hade hjälp av så kallad magnetkamera eller datortomografi, men det visade sig att det inte behövdes. Det här är en liten komplicerad slide, men den visar slutresultatet. Det är, som ni ser då nere till vänster i bilden, så mäter vi ett visst ämne i blodet som heter ApoE och då det här tau, då, eller p-tau. Tillsammans med 3 så kallade kognitiva tester. Det som där står heter ADAS-KOG är ett minnestest. Man ska komma ihåg 10 olika ord. Trailmaking är att man ska rita streck mellan olika siffror och bokstäver. Och annual fluency är att man ska räkna så många ord man kan på 90 sekunder. Och tillsammans, det här enkla blodprovet och de här testerna, kognitiva testerna som bara tar 10-15 minuter, så kan vi då med över 90% i säkerhet avgöra om någon individ kommer att utveckla Alzheimers demenssjukdom eller inte då inom en 4-årsperiod. Och som ni ser uppe till vänster, just den här individen som då har ökad nivå av tau och lite dåligt minne har då 96% i risk att få Alzheimers demens inom 4 år. Så hur ser vi då på framtiden när det gäller då diagnostiken? Jo, vi tror ju då, och är ganska övertygade om, att inom primärvården så kommer man inom inte en allt för snar framtid kunna använda de här blodproven tillsammans med korta kognitiva tester för att se vem har väldigt hög risk respektive låg risk att ha Alzheimers sjukdom eller få Alzheimers demenssjukdom inom några år. De som har en hög risk kan då skickas vidare till minneskliniker där diagnosen fastställs. Och sen som ni kommer höra av Sebastian Palmqvist senare här så utvecklas det nu väldigt spännande läkemedel som förhoppningsvis på ett signifikant sätt kan bromsa sjukdomen. Och då hoppas vi inom några år att kunna sätta in de läkemedel i tid så att många som har Alzheimerförändringar i hjärnan aldrig behöver utveckla demens. Och med detta så vill jag då tacka alla mina medarbetare, samarbetspartner och alla studiedeltagare i våra studier. Och även stort tack till alla er som har lyssnat på detta föredrag. Tack!